Nej, men nu har han ont, det syns. Han nästan haltar faktiskt. Nej, men han ska inte springa mer nu. Så där brukar inte han springa. Ja, ja, Tommy, kom igen nu, Bruno, hela vägen. Jobba in nu då, kom igen nu. Så ja. Bra jobbat. Härligt. Bra. Var det sista? Nej. Har ni en kvar? Nu är det överkroppslöparna i Hooding Ice. Under ledning av Nigoso, Mohawk, Solomon. Det är ett nästan jämnt lopp. Det kommer bli jämnt hela vägen in i mållinjen. Det är svårt att avgöra vem som händer den där bataljen. Kräktotte vill inte bli filmat, tror jag. Doktor Mugg. Doktor Mugg. Den yngre. Kom igen nu, Jossan! Kom igen nu, Filip! Kom igen, Otto! Kör sista nu! Otto, han är oerhört osnabb ut i starten, så brukar han varva upp sig, men nu vet jag inte, nu får han stryk här, de andra. Om han inte orkar komma tillbaka här. Kom igen nu då! Bra, Josen! Bra, Otto! Bra, Filip! Här ligger de utslagna. Det känns äckligt, äckligt jobbigt. Filmar med det. Det där kommer att läggas ut. Det kommer hängas ut på internet. Alla kommer att höra att du... Björn Bergen som inte springer ute. Som inte vill, och inte ens vill fullfölja passen. Fan vad dåligt. Otroligt illa. Jag har astma. Nachi, kom igen nu. Du har inte mycket kvar nu. Jag har astma. Ja, vi ska titta.